Alltså detta är så jävla muppat. Nu blir den så inte fast. Jag gjorde bara först, men skräckligt. Alltså frityren på det här, jag har inte ätit från detta innan, men jag har alltid velat smaka. Och frityren, alltså det var så god. Såhär krispigt men alltså, skitgott. Det vet jag. Mamma, du är jätterolig vinkel. Kom! Rulla! Ah, duktig! Aj, aj. Tagning nummer 126. Jag blir så jävla irriterad nu alltså. Vi är inne på sjunde timmen och klockan är 1 på natten. That I just want you. You get me things, but I don't care. Nu ska jag prova hamburgare. Gud vad skoj.
say words ain't easy. I know you can't talk to me, but I hope you realize you're playing with fire. Vi får flytta fram mer ytterligare, för min häst vill inte stå still. Åh, det här var motvind. Det här var okej, vänta, det där var så onödigt. Matilda, fuck you.